telefon. Där ser jag min telefon. Så bara... Men Stella har nu varit lite likadan. Alltså, och också pratar väldigt mycket. Janne så tidigt. Att Elvis, hans barn, han håller på som med den. Hur gör du med dig? Så fick Janne en telefon. Så tog han hans gamla dator till Elvis. Men han vill ha hans nya då. Ja, men såklart. Han vill inte ha den gamla, han vill ha den nya. Frågan är, ska man kissa lite grann där borta i skogen eller ska man gå till en toa? Man kan ju kissa lite i gläntan. Hur är det med dig, Kinda? Bra. Bra. Det är bra. Har du börjat skolan idag? Nej, den här veckan. I måndag. Känns det trist? Ja. Ganska. Fast inte jätte, det är ganska. Nu har vi i alla fall någonting att göra på dagarna. För det har bara varit så här. Ja. Alltså, vad händer? Om jag skulle det vara okej med att gå och kissa, då får du stå lite extra. Stella, jag går på toaletten och kissa. Jag kommer snart. Du får stanna med Stella och Timbo och Saga, okej? Okay? Kan inte vi fråga lite om festivalen? Jag kommer snart tillbaka. Stella, vad tycker du om festivalen? Mamma! Är det roligt med festival, Stella? Ja. Är det kul? Mamma. Mamma gick och kissade. Vad har du gjort på festivalen? Mamma. Mamma. Okej. Vad tycker du om festivalen då? Groda. Bra. Andas lite i den här. Jätteroliga, vad du heter. Men hejsan Elvis. Fast ni andas inte så mycket. Nej, jag vet. Men jag tycker att han ser ut som Elvis. Men det kan man ha med Elvis. Kolla kameran. Nej! Pappa, du åkte ut i ballongen! Pappa, kolla, du åkte ut i ballongen! Titta om parken här nu! Nej, hejsan! Hej, Elia!